Men var hittar du alla delar någonstans då? Ja, ibland när man kommer hem så hänger det en kasse på dörren. Då är det 2 fläktremmar och 2 strålkastare. Då är det någon som har haft en rensning i något garage. De hade en gammal V4 en gång i tiden. Så vet man om att jag håller på. Ibland ligger det 4 aluminiumfälgar när man kommer hem. Och så en vecka senare så ringer någon och säger att jag skulle till tippen, jag skulle dra förbi några fälgar hos dig. Så ja, håller man på med det och rör sig i Saab-kretsar så ramlar man på roliga grejer ibland, så är det. Hallå, hallå! Hej, välkommen! Tackar. Hur är läget med Johan då? Jo, det är bra. Vi väntar på Sven Billred. Väder ser jag här borta. Ja. Så ja, det är som vanligt. Ja, det regnar alltid här verkar det som. Ja, så är det. Du Johan, vi har ju träffats tidigare. 2 gånger har vi träffats. Ja, första gången var ju på Speedweekend när jag körde en Smart. Ja, just det. Och sen andra gången så var ju du en av 10 000 gäster på min och min frus bröllop. Ja. Du får nog utveckla det, det låter konstigt. Men Speedweekend var det din Smart va? Då var du med Åke Vilse, vad heter han? Ja, Åke Vilse och Inge Vidare. Ja, just det. Ja, Hur gick det förresten? det gick Inge Vidare. Nej. Men bröllopet då med 10 000 gäster, vad var det för någonting? Ja, det gick ju bättre faktiskt. Ja. Det var ju på Tjolöholm Classic Motor. Vi träffades där, jag och min fru, för 20 år sedan. Mm. Så förra året gifte vi oss på samma tillställning. Så gästerna var inte där för min skull, eller för vår skull, utan det var ju bilar som var dragplåstret. Ja, och du är ju en Saab-nörd ute i fingerspetsarna kan man säga. Ja, det har vissa tendenser åt det hållet. Mm. Rally kör du också säger jag. Ja, precis. Därför åker jag ju Toyota i rally. Det är jättelogiskt. Men varför kör du inte Saab då? Nej, alltså jag vill ju slippa skruva hela tiden, utan jag får ju ha lite semester ibland. Det är en Toyota Corolla i grupp E. Det är ju ekonomi, alltså det är otrimmat. Det är fortfarande samma säkerhetsdetaljer med full bur och bälten och stolar och allt så här. Fast motorerna är otrimmade. Vi tankar varannan tävling ungefär och sen tvättar vi bilen emellanåt. Perfekt. Mm. Men den ser i alla fall snabb ut. Mm. Ja. Men du har varit iväg och tävlat då eller? Ja. Eller ska du iväg? Nej, vi var faktiskt iväg och körde igår. I Novemberskölden i Nässjö. Som har blivit Sveriges största rallytävling. Ja, kul! Ja, fantastiskt. Och så mycket publik ute på sträckorna. Det var som ett VM-rally på riktigt. Det är skoj. Hur gick det då? Det gick inget vidare. Vi åkte inte vilse, men nästan. Nej, men det är kul oavsett. Vi kör ju för körningens skull, inte för resultatet. Mm. Ja. Men jag tänkte vi skulle gå in och titta lite grann, för du har lite konstiga grejer där inne i garaget. Ja, precis. Det är min lilla förvaringshall för Saabarna med tävlingsinriktning som jag har. Alla behöver ju en egen Dunlop-portal. Det insåg jag ju tidigt. Så eftersom jag inte äger någon egen tävlingsbana så fick jag måla en på väggen. Sen är det lite olika rallykuriosa. Det är lite startskyltar, rallyavgassystem till standard A, Saab 99. Lite olika tillbehör, rallyskyltar. När man är Saab-nörd och fordonsmissbrukare så inser man att det tar så mycket plats att förvara bilarna. Så precis som i tv-serien Macken så skruvar jag isär bilarna ibland och förvarar dem på väggen. Så då hamnar 99 på väggen och även Sonett 3 på väggen. Men du har en dörr där, den ser lite mosig ut. Vad har du gjort där då? Ja, det är maximal otur. Gödningen i skogen är ju så effektiv. Alltså vi har ju ett startmellanrum i rally på 1 minut. Ändå hann det växa upp ett träd mitt i vägen från bilen kom innan tills vi kom. Oj då. Ja. Som tur var så fällde vi ju trädet i kraschen. Och det var ju med hänsyn för han som kom bakom. För han skulle klara sig. Och var kommer det här intresset ifrån? Ja, det är nog en skada från födseln faktiskt, får man säga. Mina föräldrar har alltid åkt Saab. Sen har jag född på Hisingen, ganska nära Volvo-fabriken. Så då insåg man ju var man skulle åka och det var ju Saab. Nu när vi ändå har den här som har ett mönster från ett VM-rally sprang jag på en annan bil häromdagen som jag fick hem igår faktiskt. Det som är lite kul med just det här exemplaret är att den gick i Monte Carlo-rallyt 1969. En Saab Sonett V4 är den korrekta benämningen. Och bakom ratten satt ju då Simo Lampinen, finsk förare som nyss hade slagit igenom och vunnit RAC-rallyt året innan.
och kartläsare var Arne Hertz, som sedan läste karta för många andra framstående rallyförare. Men var hittade du den här någonstans då? Oj, det var ett väldigt komplicerat. Jag var hos en bekant, kollade in i hans container och såg jag att det stod en nedplockad sonett där. Så frågade jag honom om den var till salu och det var den. Så då köpte jag den och sen tänkte jag, då kan jag bygga en rolig busbil av den. Sen när jag väl fick hem den så började jag forska lite grann och insåg att det är nog inte rätt ämne att bygga busbil av. För då insåg jag att det var samma bil som gick i Monte Carlo-rallyt 69. Det är väl en halvfabriksbil, alltså det var inte Saab som hade den officiella stöttningen. För de trodde inte på att Sonetten var rätt bil. De hade ju den vanliga V4, Saab 96, som de satsade på. Så det var en privatperson, en inte helt okänd Sture Nottorp i Göteborg, som ägde bilen och betalade satsningen till tävlingen. Men Saab var ju med och preppade bilen i grund och botten. Men hur gick det i tävlingen då? Det gick otroligt bra. Efter 2 sträckor så låg de 3 efter 2 Porsche 911 där Valdegård ledde och även vann tävlingen totalt. Sen blev det lite konflikt med tävlingsledningen. De var väldigt tidiga inne i en passerkontroll och de hävdade att de inte hade varit där. Så de blev diskade helt enkelt i tävlingen. Och förmodligen var det för att en Saab skulle inte vinna igen. De hade haft. Erik Karlsson hade haft för mycket framgångar tidigare år. Sen blev den privatägd som en standardbil. Tävlingsmotorn lyftes ur så den blev diskret. Extraljusen satt kvar på huven och hasplåten var kvar och lite andra smågrejer som var special på just den här bilen. Sen levde den vidare och blev nedplockad 1980 och sen dess har den stått. Generellt så har ju alltid Saab Sonett på begagnatmarknaden varit i dåligt skick. Det är ju ett plåtchassi som egentligen är en nedsågad Saab 96 som man svetsade ihop med mycket dubbelplåt överallt. Så de rostade väldigt friskt. Så de flesta Sonetter de blev nästan bara 10 år innan de blev renoverade första gången. Den här har klarat sig väldigt bra för att vara en Sonett. Givetvis finns det rostlagning att göra på den men i princip är den ju körbar rostmässigt om man säger. Sen är ju karossen i glasfiber så den har ju klarat sig bra genom åren. Ja, det är inget allt för jobbigt projekt. Det är ju väldigt lockande att renovera den i exakt samma skick som den var 69 när den körde Monte Carlo-rallyt. Och då hade det ju varit rätt kul att åka Monte Carlo-rallyt 60 år efter den var där. Så 2029, det är ju en liten dröm. Så vi får väl se. Jag får hitta en kartläsare som vill hänga på helt enkelt. Det som är lite problematiskt är att vi har ett annat litet projekt emellan också där. I december 2027 ska vi till Kenya och köra det klassiska Safari-rallyt. Så då är det en tävling på ungefär 400 mil på 9 dagar. Och då tänkte jag att vi skulle gå i Erik Karlsson på takets fotspår och köra en Saab Sport från 1964. Man behöver ju ha en driftsäker och snabb bil. Var kommer den här idén ifrån då? Nej, men om Erik kunde komma 2 1964 som bästa icke-afrikan någonsin så tänker jag ju att det där måste man ju kunna åka ner och ha lite kul där. Jag har ju själv skruvat väldigt mycket bil på nästan halva världen med gamla Saabar. Jag var ju med min fru i Mexiko 2006. Hon körde La Carrera Panamericana. Ett landsvägslopp på 3000 kilometer på 6 dagar. Det blev också en tillförlitlig och snabb bil så då blev det en 2-takts Saab från 1960. Som vi kallar för Pärlan, på grund av den pärlgrå färgen. Sen har vi varit mycket på Monte Carlo-rallyna och skruvat de historiska och runt om i Europa. Vi var nere hjälpte till på Le Mans Classic 2008 när gänget lyckades vinna faktiskt där nere. Så det är kul. Så nu tänkte jag skulle få leka lite själv ute i rallyskogen. Den här bilen ska vi inte köra i Kenya, men den ser faktiskt likadan ut. Det här är våran testbil. Den här har vi gjort precis utseendemässigt likadan. Och det är den som alla delar testkörs i. Så motor, växellåda, bromssystem, större bensintank. Allting testas ut och körs och äter mil här i Sverige innan vi stoppar in det i rätt kaross. Men hur testkör du grejerna?
Det beror ju lite grann på vad det är vi ska testköra. Är det till exempel motorn, då behöver den ju gå dels kuperad terräng. Den behöver gå i tung terräng, alltså kanske gå och åka ut med markägarens tillstånd i en grusgrop och köra på sand som motsvarar för att se att den orkar dra på alla växlar liksom, så att man har rätt utväxling. När det gäller andra delar, då kanske det bara gäller att tugga mil för att se att det liksom inte är några problem med grejerna. Så det är lite grann beroende på vilka komponenter det man kan testa. Nu är vi bredvid den bil vi faktiskt ska köra med i Kenya. För att få bra förutsättningar så har vi varit och doppat den. Så då tar det bort all underredsmassa, all färg, all rost, karosserikitt, allting. Så alla eventuella skador som finns kommer fram så man kan laga dem från grunden. Nu har vi lite rostlagning att göra. Det här var ju en väldigt fin kaross för att vara så gammal. Jag har haft den i 20 år stående och väntat på ett rätt projekt. Det är lite hörn som ska lagas, lite förstärkningar, buren ska i. Sen ska den lackeras och börja monteras ihop. Det som man gör egentligen det är ju att man har 3 olika bad. Först har man ett bad som tar bort färgen. Så då doppar man ner den, plockar upp den, så tvättas den med en högtryckstvätt. Fram tills all färgen är borta, så man gör det återupprepade gånger tills det är klart. Sen tar man ner den i ett bad som tar bort rosten. Tvättar man av den efter det. Och sen tar man ner den i ett bad som gör att den här lilla svartskimrande ytan som är på plåten här, så gör att man kan ta hem bilen utan att den rostar i luften. Så det är ju fantastisk teknik. Det här är ju inte syra, som man säger att man syradoppar en bil. Det är ju inte syror det här. Så den här processen är ju avslutad när man tar upp det ur baden. Det man hade med syra förr i tiden, det låg ju mellan dubbelplåtar och åt även framåt i tiden. Det gör inte det här. Så det här är en ganska säker metod. Det känns typ som en fabrikssatsning det här ju. Vi har hållit på i 2 år redan och vi har 2 år kvar kan man säga. Så jag brukar jämföra det med en elitidrottsmans OS-satsning de är ju 4 år mellan varje OS. Och då tycker man att oj vad mycket tid, vi har 4 år på oss. När man väl är inne i verkligheten så inser man oj, bara 4 år, den tiden går ju jättefort. För det första så måste du hitta delarna som du vill ha. Mycket av det vi ska åka med är ju komponenter som i princip bara fabriksbilarna hade på den tiden. Så det var ju inte vanliga delar då och de är ju inte vanligare nu då 60 år senare. Så först gäller det att hitta grejerna, någon som kan äga dem. Sen ska man få lov att köpa dem av den personen. Så det är ofta bytesaffärer och långa förhandlingar. Sen är det ju alltså, man behöver knyta kontakter, vi ska rent ekonomiskt gå i land på det hela. Vi har en liten startavgift som ska betalas. I årets tävling 2025 så har de höjt den till 40 000 dollar. Oj! Så bara startavgiften är ju alltså ungefär 400 000 svenska. Så man behöver lite samarbetspartner runt omkring. För även om det här är ett projekt som vi bara kommer att göra en gång i livet så är det ingenting man bara ror i land så där lätt. Så det är mycket. Så det är inte bara tävlingsbil som det handlar om. Till exempel, vi skeppar ju ner tävlingsbilen till Kenya. Och det är ju någonting som arrangören rekommenderar. Nordafrika är ju inte helt stabilt alltid. Så istället för att köra på vägen så skeppar man en container. Ja, en 20-fots container, då får man ju in 2 bilar. Vi måste ändå ha en servicebil där nere. Givetvis bygger vi en servicebil också. Då tänker man, vad ska man ha för servicebil till en sån här? Ja, vi behöver ju utrymme. Vi behöver driftsäkerhet. Ja, men vi tar en ganska modern, större bil helt enkelt. Därför valde vi en Saab 95 V4 från 1974. Alltså 10 år nyare än tävlingsbilen. Och kombimodell dessutom. Det måste ju vara det optimala. Den har samma bromssystem som tävlingsbilen. Det är ju samma hjulupphängning. Så jag menar, om vi sista dagen har slut på reservdelar, vi kröker en länkarm, då offrar man servicebilen och så flyttar man över till tävlingsbilen. Så det finns en synergieffekt genom att åka en liknande bil. Takräcket här, det är ju faktiskt ursprungligen från civilförsvaret. Gamla goda tiden under kalla kriget så hade vi ju ett hot från ryssen. Och då fanns det ju faktiskt bilar i Sverige som var krigsplacerade. Så ägde man kanske en Volvo 245 1982, köpte den ny.
Så fick man en krigsplaceringsorder med, kan man ha fått, med bilen, vad den skulle infinna sig. Problemet var ju då att då fick de in en helt ren bil. Då behövde man ju släpkärror, takräcken för att kunna liksom transportera material ut till olika problem. Det kan till exempel vara en översvämning. Man behöver köra ut brandslang för att pumpa bort vattnet. Då hade man stora takräcken. Så i grund och botten så är det här ett civilförsvarstakräcke som är modifierat. Så nu får vi plats med 12 hjul här. Så nu blir det 6 hjul i 2 rader. Så blir det bakaxel och bakaxelrikt längst bak. Den här bilen blir ju tvåsitsig. Sen fyller man ju hela bilen från golv till tak med delar. Så under stolarna fram, där lägger man ju länkarmarna. De är tunga, man vill ha dem lågt placerade i bilen. Där baksätet sitter normalt sett sitsen. Där kommer ju reservmotor och växellåda ligga. För att få en låg tyngdpunkt. Den här bilen är ju 7-sitsig från början. Så man fällde ju upp bagagerumsgolvet och gjorde en sits bakvänd. Och då kallade man för spyfällan, för det var där ungarna hade fötterna. Och det var där de spydde. Där kommer ju alla jeepdunkarna stå uppradade som man tankar med. Och så byggs det lite olika lådkonstruktioner för verktyg och delar. För den går tungt när den är klar. 95an hittar jag faktiskt utanför Linköping i rätt färg. För jag vill ju ha att den ska vara samma vita färg som tävlingsbilen. Saab kombina på den tiden, de levde ju hårt. Antingen var det ju familjebilar som fick kämpa. Eller så var det företagsbilar. Så det är inte jättemånga kvar att välja på. Lite kuriosa var ju att precis när jag köpte den här bilen så hörde de av sig från en tv-serieproduktion. Så det är faktiskt den här bilen som Thomas von Brömsen kör i Tordyven-serien på SVT. När han är präst. Det som är lite kul då att för att hedra Thomas von Brömsen som är en strålande skådespelare och person så heter bilen faktiskt Hebbelille numera. Här har vi motorn som ska ner i servicebilen med lite annan vevaxel, en 1700 vevaxel så man får lite slag. Lite småportade toppar, annan kamaxel, lite större ventiler, annan förgasare. Så är det ungefär 100 hästar. Original är ju ungefär 65. Den ihop med en tätstegad rallyväxellåda i servicebilen gör ju att den kommer orka med både vikten och tempot som är där nere för att kunna vara på plats när vi kommer efter varje sträcka. Här är tvåtaktshyllan. Så här står det ett litet urval av motorerna som står löst just nu. Det som är extra intressant är ju den här röda motorn här borta. Det är ju den som vi ska ha som reservmotor med oss till Kenya. Så den står klar här i princip nu. Vi ska inte åka med den luftrenaren på. Vi ska åka med den lite nördigt då som man åkte med 1965 i Safari-rallyt med. Det här är den som man åkte 64. Här är ju rätt grejer. Det är ju en kortnossport. Det är den riktiga oljepumpen med ställbart flöde till oljan. Det är Lancia-förgasaren. Så det är det här man vill åka med om man ska liksom åka rätt grejer med Saab Sport. Saab 99 här också. Ja, Saaben som inte är helt 100 som de säger. Den är 99. Ingen är ju helt perfekt så även jag behöver ju ha något annat än bara 96er och de gamla Saabarna. 99 är ju en fantastisk bil. Tyvärr har den ju varit bruksbil under så många år. Den har ju inte blivit en klassiker riktigt. Nu börjar den väl komma ikapp, men jag älskar dem också. Den här bilen är från början en standardbil som jag köpte i väldigt bra skick. 82 års modell. Så det innebär att den har ju H-motorn, den nyare motorfamiljen från 99 och 900. Så då har den ju en annan torpedvägg med plats för vattenpumpen. Så den här håller jag på och bygger en Saab 99 89 års modell. Alltså hade 99 funnits 89 så skulle den tekniskt kunna se ut så här. Med 900 hjulupphängning, 16 ventils motorn från 900 med mera. Så den är väl tänkt att bygga och kunna åka lite regularity-tävlingar ut i Europa med. När man är fordonsmissbrukare och Saab-nörd så springer man ju på lite roliga grejer ibland. Bland annat den här bakluckan som hänger på väggen. Det är ju alltså en baklucka som officiellt inte finns.
Den är byggd helt i aluminium, gångjärn, förstärkningar, allting. Antingen byggdes den för någonting som komma skulle när de la ner tävlingsavdelningen på Saab. Eller så byggde de några stycken och körde i tävlingar och myglade igenom bilen i besiktningen för att få ner vikten på bilen. Men det är en helt omonterad lucka så den är ju aldrig lackerad utan den är helt rå aluminium fortfarande. Men var hittar du alla delar någonstans då? Ja, ibland när man kommer hem så hänger det en kasse på dörren. Då är det 2 fläktremmar och 2 strålkastare. Då är det någon som har haft en rensning i något garage. De hade en gammal V4 en gång i tiden. Så vet man om att jag håller på. Ibland ligger det 4 aluminiumfälgar när man kommer hem. Och så en vecka senare så ringer någon och säger att jag skulle till tippen, jag skulle dra förbi några fälgar hos dig. Så ja, håller man på med det och rör sig i Saab-kretsar så ramlar man på roliga grejer ibland, så är det. På tal om roliga grejer så har jag ju en aluminiumskärm hängande här uppe. En bakskärm till Saab 96. Det var en sån som man åkte med i grupp 5 rallytävlingar på 60-talet. Och grupp 5 var ju en väldigt fri klass. Där var ju bilarna maximalt lättade. De skulle se ut som standardbilar men det var inte mycket som var standard. Men jäklar vad Saab-grejer du hade. Ja, jag har väl vissa Eckhart-tendenser påstår folk. Och jag får nog hålla med faktiskt. När vi pratar udda saker så har vi ju till exempel de här. Då kan man börja fundera, vad är det här för någonting? Det är ett stansverktyg för att kunna stansa ut det vita gummit i stänkskydden. Och sen så vulkade man på dem på stänklapparna. Givetvis har jag 2 olika för olika årsmodeller. Ja, det är såklart. Ja. Här ser man piggarna som trycker ut gummit när stansningen är färdig. Den här är ännu mer genomarbetad. Här är hela ytan fjäderbelastad. Så att den automatiskt kommer upp i pressverktyget när man har stansat. Här är lite original reservdelar. Tavlorna hängde ju ute i butikerna för med mer vardagliga delar som man kanske inte behövde fråga över disk. Då hängde det lite kylslangar, fläktremmar och liknande. Så här har jag gjort en tavla. En 2-taktstavla, en V4-tavla och en 99-tavla med delar. Så där är det bara att ta delar och så betalar man i kassan när man går ut. Ja, här ser vi min fru Nicolina. Där är också Niklas Enander med. Det var ju förberedelserna för när vi skulle åka till Mexiko och tävla 2006. La Carrera Panamericana. Då var vi första Saab som var över där och åkte tävlingen på 3000 kilometer. Så det var ett äventyr. Vad tyckte de om Saab då? Nej, det var jättekul. När man kom till besiktningen. De var ju vana med V8 och stora jänkare. Så de öppnade motorhuven och såg motorn så började skratta. Nästa bild här är från Le Mans Classic 2008. Så där är det jag som står med ficklampan i handen och viftar ut Göran Dahlén som har tagit över ratten efter Bosse Lindman på nattpasset. Det var häftigt. En otrolig upplevelse med en Saab 93 som lyckades bygga som en exakt kopia på den bilen som åkte på Le Mans 59. En jätterolig detalj utöver det är ju att när den bilen kördes 59 så var en av förarna Sture Nottorp. Sture Nottorp var ju han som ägde den här blå sonetten som vi pratar om och drev den satsningen. Så han var Saab-entusiast ute i fingerspetsarna. Det som var fantastiskt då var ju att teamet hade tillgång till mycket av dokumentationen från originalbilen. Så man kunde bygga så exakt det bara gick. En avvikelse dock, det är ju avgassystemet på bilen. Det är ju gjort med en expansionskammare för att få maximal effekt. Vi var dock lite oroliga. I Sverige har man ju väldigt hårda decibelkrav. Så Bosse skickade ett mejl innan och lite oroligt frågade vi har en kanske lite högljudd Saab med oss. Vad har ni för decibelkrav? Och svaret de fick var att nej, det är ingen fara. Vi har en Matra med i tävlingen här. Ni behöver inte fundera på ljud. Kom ni bara och kör och ha kul. När vi sen kom hem efter tävlingen så fick vi ett tackmail för det hade gått väldigt bra och teamet hade gjort succé där nere. Och då stod det längst ner, PS, ni vann ljudtävlingen. Och för er som inte har hört den här bilen så finns det på YouTube. Gå ut och titta på när den kör, för den låter fantastisk alltså. Sök på Le Mans och Saab 2008.
Det finns väl lite mer delar här som kanske inte är så moderna längre. Som tack och lov så har det varit en viss teknisk utveckling genom tiderna. Ett väldigt populärt tillbehör som var en bästsäljare på den tiden, det är ju det här barnskyddet. Hade man en Saab 99 eller 900 skulle man ha ett barnskydd. Det här var alltså ett skydd som man monterade mellan framstolarna. Det var för att vid en kraftig inbromsning skulle inte barnet komma flygande och slå huvudet i vindrutan. En stol där och en där. Man rekommenderade ju också, som det är på bilden här, att vid färd så skulle man även ha ett hockeyhjälm på barnet. En annan variant på udda tillbehör eller udda delar, det är ju det här däcket. Kanske man tycker att det saknas någonting. Ja. Det var ett system som Dunlop tog fram på test för att kunna byta slitbanan. Då hade man en stomme. Sen släppte man bara ut luften. La på en annan stomme. Här är det ett fulldubbat vinterdäck. Perfekt för vinterkörning. Så släppte man bara ut luften, krängde av slitbanan. La sina sommardäck på hyllan. Och så la man på ett vinterdäck istället med dubb. Konstigt nog blev det ingen succé. Vilken rolig samling. Ja, men det är lite gott och blandat kan man väl säga. Ja, verkligen. Ja. Här finns det Saab-grejer. Ja. Och det finns väldigt mycket mer grejer som vi ska titta på. Ja, men det finns chans att återkomma. Ja. Jag kommer tillbaka för jag ska följa din resa hela vägen till Afrika, tänkte jag. Ja. Men för vanliga tittare då, hur ska de kunna följa den här resan? Man kan till exempel gå in på Facebook. Jag har ju en liten Facebook-sida som jag har försökt att byta namn på. Okay. Nu heter den så jättelätt att komma ihåg. Så den heter Saab Two-Stroke in East African Safari Classic Rally 2027. Ja. Det kommer även läggas en liten länk till avsnittet här som man kan klicka på. Det är lite lättare. Men nu Johan, då får vi säga på återseende då. Ja, tack så mycket. Så hörs vi. Tack. Hej på dig. Hej.